Hur gör man egentligen för att multiplicera sådana här uttryck? Alltså två uttryck som innehåller parenteser eller ett uttryck som innehåller två parenteser, hur man nu vill se på det. Ja, det ska jag försöka förklara nu för dig. Och då tänkte jag göra så här att först så visar jag hur man gör. Och sen försöker jag förklara för dig varför det fungerar att göra så här. Och hur man gör, då gör man så här. Om jag skulle multiplicera den här x plus 4 inom en parentes som multiplicerat med y plus 5 inom en annan. Då gör man så här. Första termen i första parentesen tar man och multiplicerar först med y. Och sen med 5. Alltså först med den första termen och sen med den andra termen. Och där är det ett multiplikationstecken också. Vad man gör sen det är att man också multiplicerar den andra termen i första parentesen med den första termen i andra parentesen. Och så multiplicerar jag även med den andra på det här sättet. Och om jag nu gör det så kommer jag att få rätt svar så att säga. Då så. Då gör man så. X gånger y plus x gånger 5. Plus 4 gånger y. Plus 4 gånger 5. Sådär. Och då har man fått ett annat uttryck här. Det kan vi förenkla lite grann. X gånger y. Då skriver vi ju bara xy. Plus x gånger 5. Normalt sett så ser vi ju det som 5x eller 5 gånger x. Det är ju inte samma sak. Plus 4 gånger y skriver vi som 4y. Plus 4 gånger 5 som är 20. Och så kollar vi, kan vi förenkla det mer? Ja, vi har en xy-term, en x-term, en y-term och en sifferterm. Nej, vi kan inte göra någonting mer. Så det här är samma sak som det här. Och det var så man gjorde. Varför funkar detta nu då? Jo, om vi tänker oss en rektangel. På följande sätt. Och så säger vi att den här biten här, den är x. Den biten där, den är 4. Och så tänker vi oss att den biten här, den får vara y. Den biten. Och den biten där, den får vara 5. Om man nu ska ta fram ett uttryck för arean på den här rektangeln så får man ju först skriva ett uttryck för längden på den sidan och sen ett uttryck för längden på den sidan. Och sen är det ju bara att multiplicera ihop basen med höjden, precis som vanligt. Och längden på den här sidan, ja den är ju x plus 4. Och längden på den här sidan, ja den är ju y plus 5. Så det betyder ju att arean på den här rektangeln, den skulle ju vara samma sak som x plus 4 multiplicerat med y plus 5. Egentligen samma som vi hade här va? Det är ju samma, exakt samma uttryck. X plus 4 gånger y plus 5. Basen gånger höjden. Då så, om vi tar och delar in den här nu då i fyra lite mindre rektanglar på följande sätt. Och så delar vi den därifrån också. Då får vi fyra mindre rektanglar och då kan vi ta fram arean på varje rektangel för sig. Ja, arean på den här rektangeln, ja basen på den är x och höjden är y. Så den här arean den är x gånger y eller xy. Arean på den här lilla rektangeln, den är ju basen x och höjden är 5. Så den här är ju 5 gånger x eller x gånger 5, alltså 5x. Arean på den här rektangeln, den har ju basen 4 och höjden y. Så den här har ju 4 gånger y eller 4y. Och arean på den här rektangeln som är basen 4 och höjden 5, ja den är ju 4 gånger 5 som är 20. Och om nu jag vill ha hela arean på den här, ja då kan jag ju lägga ihop arean på alla de här rektanglarna. För det ger mig arean på hela stora rektangeln. Alltså arean av den som är xy
plus arean av den som är 5x plus arean av den som är 4y plus arean av den som är 20. Och ser man på det här är alltså samma sak som det är, alltså basen gånger höjden. Så måste ju vara samma sak som arean av de här fyra. Och då ser vi det att okej, om jag gör så här som man nu, som jag nu sa först att man kunde göra, så kommer jag ju fram till rätt svar. Så alltså därför fungerar det att göra så här. Det funkar alltså. Jag har visat det här nu. Så här är alltså så man gör. Och nu ska vi göra ett par exempel så att du får ännu mer känsla för att hur gör man. Så vi gör två exempel till bara på samma sak. För i fortsättningen nu så gör vi så här. Så om jag tar till exempel 2x plus 3. Multiplicerar det med 3x plus 5. Ja, då gör vi det. Det är ju samma sak, vi kanske ska använda färg här en gång till. Vi skulle ju ta första termen här, först gånger första termen i andra och sen så gånger andra termen i andra. Sen tar vi andra termen i första uttrycket här, gånger första termen, gånger andra termen. På det här sättet. Och sen var det ju bara att lägga ihop dem här då. 2x gånger 3x, vi kanske ska fortsätta använda färger. 2x gånger 3x var ju första. Plus 2x gånger 5. Hoppar vi till nästa term. Plus 3 gånger 3x. Plus 3 gånger 5. Och så tar vi förenklare här. 2x gånger 3x, ja det är ju samma sak som 2 gånger 3 som är 6. Och x gånger x, det är ju x upphöjt till 2. Plus 2x gånger 5, ja det är 2 gånger 5 som är 10, alltså 10x. Plus 3 gånger 3 gånger x, det är 9x. Plus 3 gånger 5 som är 15. Och så kollar vi nu, kan vi förenkla något mer? Det kunde vi ju inte här uppe. Men det kan vi nu, för här nämligen finns det två termer som innehåller x. Så det här kan vi förenkla lite grann till. Vi har 6x upphöjt till 2. 10x plus 9x, ja det är 19x det. Plus 15. Sådär. Så det här är samma sak som där. Gör vi ett till. Då tar vi och försöker förenkla 2a minus b upphöjt till 2. Mm. Ja, det här är ju samma sak som att skriva 2a minus b gånger 2a minus b. Det är ju det som det här tecknet betyder. Det här gånger sig själv två gånger. Sådär va. Och nu känner vi igen det. Nu är det på samma sätt som där. Ja, vi kör färger, det är lika bra det är, så blir det tydligt kanske. Vad skulle man göra? Jo, man skulle ta första termen gånger första termen. Första termen gånger andra termen. Andra termen gånger första termen. Och andra termen gånger andra termen. På det här sättet. Så gör vi det. Och se om vi kan förenkla någonting mer. Okej, 2a gånger 2a. Plus 2a gånger minus b. Det gäller att se upp där va? 2a gånger minus b. Och då sätter vi det inom parentes. När vi räknar med negativa tal. Det var ju för att vi har minus där nu. Det är minus b i den här termen. Plus minus b gånger 2a. Minus, förlåt, nu skulle vi ha en annan färg här ju. Minus b gånger 2a. Plus minus b gånger minus b. Jag repeterar. 2a gånger 2a. 2a gånger minus b. Plus emellan. Plus minus b gånger 2a. Plus minus b gånger minus b. Sådär. Och så tar vi och förenklar det här lite grann. Här har vi ju nytta av vår expertis inom negativa tal. 2a gånger 2a, det är 4. A upphöjt till 2. 2 gånger 2 är 4. A gånger A är A upphöjt till 2. Plus.
2a gånger minus b. Ja, det är ju minus 2ab det. Plus minus b gånger 2a. Ja, det är också det. Är minus 2ab. Och man brukar ju sätta variablerna i bokstavsordning. Och det ser du ju här varför det är så bra. Plus. Och vad blir minus b gånger minus b? Jo, det blir ju positivt. Och det blir b upphöjt till 2. Och så tar vi och förenklar det här en gång till. Vi tar bort det här. Vad var nu plus ett negativt tal? Ja, det var ju samma sak som att det här är ju samma sak som att ta minus 2ab istället. Och det här är ju samma sak som att göra samma sak då. Minus 2ab. Så vi har en a i kvadratterm. Så 4a i kvadrat. Sen har vi minus 2ab minus 2ab. Ja, det är ju minus 4 stycken ab det. Och så har vi plus b i kvadrat. Då vill jag att du ska få med dig från den här filmen hur man gör när man multiplicerar två stycken parenteser med varandra. Och det hoppas jag att du har fått en känsla för. Och att du kanske också förstår varför man kan göra så här.